30 at 33, 50 at 38, 50 at 32. Ser ni igen där? Alla lever i ett samhälle, testas med avseende på färgblindhet. Så ser ni där. Hur stor är sannolikheten att en pojke är färgblind? Okay. En pojke som är färgblind. Så vi måste addera all den här. Så 0, 2, 5, 10. Okej, 10 500. Om jag adderar den här också. 0, 8 kanske man behöver i de frågorna som finns sen. Jag vet inte. Men jag adderar i alla fall 9480 som är flickor. Och färgblind är 720. 0, 4, 840. Och här är det 0, 6, 1. 19160. Okej. Okay. Ja. Ska jag svara på de frågorna då? Vi A först. Hur stor är sannolikheten att en pojke är färgblind? Så ska vi titta på sannolikheten att en pojke och samtidigt färgblind. Så tar vi pojke först. Som är färgblind, 720, dividerat med alla pojkar som ingår i undersökningen, 10520. Så har vi 720, dividerat med 10520. Så har vi 0,068. Eller 6,8%. Så titta på B. Hur stor är sannolikheten att en flicka är färgblind? Den här gången är det flicka. Flicka. Färgblind. Så har vi 120. Dividerar med alla flickor. Nej, här är 9480, förlåt. 120 dividerat med 9480. Så har jag 0, jag fick 0,013. Eller 1,3%. Ska vi titta på C. Där uppe skriver jag nu. Peter ska beräkna sannolikheten att en slumpvis vald elev är färgblind och adderar därför svaren A och B. Vad säger du om detta? Ska vi titta om det är sant eller inte? Om jag ska titta att färgblind enligt den här så skulle sannolikheten att det är färgblind. Så jag skulle göra så här att jag tar hela som är färgblinda, 840, dividerat med alla som kom. Så jag skulle addera den här, hela den här. Vad blir det? 0, 0, nej, 0, jo, 0, sen 0 igen, sen 0 igen. 20 000 ska vara 20 000. Så om jag dividerar den 840 dividerat med 20 000. Så jag skulle få 0,042 eller 42%. Nej, 4,2%. Inte 42. Så det är fel att tänka så. Man ska inte addera dem. Där vi pratar bara om andelen ju. Ser du att i pojkar så det är större andelen som är färgblind. Och flickor är mindre. Så det, man kan inte addera den.